I tio år levde Sanna Lundell och Mikael Persbrandt som särbos. Men nu har de flyttat ihop och hittat lugnet på sin herrgård söder om Stockholm. Det är i det nya TV4-programmet, tillsammans med Strömstedts som de visar upp sitt lyxiga hem och berättar om sin relation. Mikael Persbrandt har ett stort intresse för motorer och fordon. Något han i programmet säger att den stora herrgården ger utrymme till. För Sanna Lundell ger gården samtidigt möjlighet för henne att hålla igång sitt intresse för hästar för makarna Strömstedt berättar Lundell och Persbrandt att deras ofta så stormiga relation nu är mer stabil och att de nu inte har så mycket mer kvar att tjafsa om. Sanna Lundell erkänner också att de tidigare gjorde slut med varandra ungefär fem gånger om året.